Hej! Det är full invasion av Ryssland mot Ukraina. Ja, så många ställer den fråga till mig också. Tror du att Putin och Xi Jinping, det vill säga Ryssland och Kina, att de i hemlighet har någon samarbete? Att Kina skulle invadera Taiwan och Ryssland invadera Ukraina, så att västern har svårt att stå emot det. Det, liksom, det brinner överallt. Va? Den risken finns. Den kanske vilja också finns. Men jag tror inte att det blir en riktigt, så att säga, allierade armé mellan Ryssland och Kina. Därför att de litar inte på varandra. En enkel sätt att förklara det är att under den tiden när Sovjet var, ja, den socialistiska broder Sovjet och den socialistiska Kina, de hade utkämpat i krig 1968. En ganska stor krig. Det var många pansar var inblandade i alla fall. Ja. Det var inte liksom bara en och annan soldat som sköt, va, utan det är en riktig krig. Det var en krig om kampen om en ö i mitten av en flod. Och floden var frysen. Så sovjetiska panska var nog en liten överräxen. Så. Och Putin, som så att säga ex-KGB-chef, han vet mycket väl. Kinesiska kommunister kan jag inte lita på. Därför han vet att i det förgångna, inte bara de har för en krig mot ryssar, de har också, så att säga, förrådt Sovjetunionen. Ja? Förrådt sin socialistiska broder i hemlighet under 70-talet. Att Mao och kommunisten gick ihop med Amerika mot Sovjet. Haha, så är det. Därför att de har båda två varit, så att säga, de hade båda två vilja vara den stora bro av den socialistiska läget i världen. Så det blir svårt. Som kineserna säger, man kan inte ha två tiger på samma kulle. Så. Men däremot är det helt klart att Putin och Ryssland under Putin är ganska aggressiv. Vad vill Putin? Jag personligen tror hans ambition är inte som kommunistkina som vi härskar över världen. Hans ambition är att territoriellt sett återställa den här stora imperiet. Lika stor som Sovjetunionen. Det vill säga, han vill helst alla före detta sovjetiska republiker återigen under Moskvas kontroll. Det är vad han vill. Det är ukrainerna, Kazakstan, Uzbekistan och så vidare. Alla de här stanländerna, också andra. Ja, Tjeckien och Georgien och så vidare. Och så vidare. Så det är vad han vill. Det är jag säker på. Så om min stund blir en liten regional hegemoni. Ja? Och jag tror att Putin är inte längre en riktig kommunist, ja? Utan han är nationalist. Han vill se till att Ryssland blir stor och stark igen, det vill han. Men det är så att vilja och kunna, det är två olika saker. Och Ryssland har en ekonomi som är bara en niondedel så mycket som det kinesiska. Så även om Ryssland vill, så är det inte så enkelt. Om du vill härska över världen och sätta igång med massa militära aktioner, det kostar pengar. Så det är den 9 gånger större ekonomi, nämligen kommunistkina, farligare. Så det var det, för jag tror att trots att de två ledare har ju haft massa möten och pratat om samarbete. Men de samarbetar bara när det är till varandra fördel. Ekonomiskt sett fördelaktigt. Till exempel Ryssland ser till att Kina får massa olja och gas. Och Kina ser till att Ryssland får massa pengar.
Då pratar de om samarbete. Men annars är det inte mycket samarbete. Sen är det det att vi i väst, vi måste akta oss och inte låta invasionen i Ukraina avleda oss från en mycket större och långsiktig, mycket, mycket farligare sak. Nämligen Kommunistkina vill härska över världen. Det, Hongkong var det första steget. Det lilla steget, det är säkert. För Hongkong egentligen var en del av den fria demokratiska världen. Ja? Och den är borta, den är förlorad. Och nästa steg, mycket större steg, det är Taiwan. Kontrollerar de Taiwan så har de fritt fart, den kinesiska marinen, att komma ut till Stilla havet. Ja? Och det är mycket farligt. Så det är vi därför vi de har förklarat förut. Va? Och likadant, varför gör de så mycket vill att kontrollera hela sydkinesiska havet? Därför att det har de en av världens största ubåtsbasen. Är det. De ville deras ubåtar så kunna fritt åka i det vattnet. Och också för att komma ut till Stilla havet. Så det, alltså jag tror inte att Putin går så långt att vilja så att säga på något sätt hjälpa till den kommunistiska Kina att härska över hela världen. Nej, det vill de inte. För då vet Putin att det blir farligt för Ryssland också. Nej, det gör de inte. Och redan nu tycker han det är inte så roligt vad kommunistkina gör i en del före detta sovjetiska republiken. Ja. Det är ju så att Ukraina, Kazakstan, Uzbekistan och så vidare har fått mycket kinesisk investition, ja? Investeringar. Och det här med One Belt, One Road, ja? The New Silk Road, ja? Den har varit en gigantisk projekt som gör att Kina flyttar sin inflytande in i dessa före detta sovjetrepublik. Och det vill inte Putin se. Så det finns en konflikt. Det är därför kinesiska officiella uttalande i samband med invasionen mot Ukraina var inte så tydlig. Å ena sidan vill de jobba ihop med Ryssland för att militärt sett kanske är gynnsamt. Å andra sidan, kommunisterna har också mycket investeringar i Ukraina. Så det är. Men så det, därför kommer allt att jobba ihop. Och likadant med hela oss Europa. Ja? För att detta var sovjetintressesfär. Och idag, ja, många av de här länderna är under kinesisk ekonomisk inflytande och politiskt utförande. Först kommer ekonomi, först kommer pengar, sen kommer det här. Så det frågan är, kommer det här kriget i Ukraina lett till att Kina börjar anfalla Taiwan, för då är det mycket värre. Mycket, mycket värre än vid en stor krig. Därför då, varför? Jo, därför att, som jag nämnde, om de tar Taiwan, då kan deras marin fritt fram till Stilla havet. Och det, för Amerika och för hela västvärlden, är jättehot. Så därför blir det inte så enkelt. Ja? Så, men problemet är att just nu är det vinter. Så jag tror inte det börjar nu. Därför vinter är det bra för ryssar att kriga i Ukraina. Därför att de mesta är frysen och pansarna kan rulla på is. I Kina, i Taiwan är precis 13 på vinter är det väldigt stormigt. Och då är det jättesvårt att starta en invasion. Men kommunisterna, framför ledaren Xi Jinping, vill helst visa att han går, vad han går för genom att göra någon slags militär aktion mot Taiwan före den 20:e kongressen som ska äga rum i hösten. Ja. Så vi får se vad som händer. Tack för idag.